God morgon och varmt välkomna till Kökets baktips. Idag tänkte jag bjuda er på hela tre sorters julgodis som inte kräver så mycket tid eller ansträngning men som ändå smakar magiskt. Jag kommer att bjuda på en chokladbollsklubba där pinnen är en polkagrisstång, saffranstryfflar på bara tre ingredienser och sen en härlig hallonkola som jag kommer att doppa i vit choklad och dekorera med hallonpulver. Och jag börjar med chokladbollssmeten. Chokladbollssmeten kommer jag att smaksätta med alla vanliga ingredienser till en chokladbollssmet men också de klassiska pepparkakssmakerna såsom ingefära, kardemumma, kryddnejlika och kanel. Det här kommer jag sen att mixa ihop till en härligt krämig och slät smet. Nu formar jag chokladbollssmeten till koner, men de kommer att få stå i kylskåpet för att stelna och svalna ordentligt innan jag sticker ner polkagrisarna i dem och därefter doppar dem i choklad och garnerar med kokosflingor. Nu har jag satt igång med julgodis nummer 2, nämligen saffranstryffla som jag gör på bara tre ingredienser. Saffran, sötad kondenserad mjölk och kokosflingor. Och det här ska egentligen bara röras om under medelvärme tills du får en riktigt tjock och härlig smet. Du låter den svalna och sen är det bara att rulla den till bollar och täcka i kokosflingor. Nu är jag på det tredje och sista julgodiset som är en härligt segmjuk hallonkola som man enkelt kokar ihop på frysta hallon, smör, vispgrädde, strösocker och vit sirap. Den kommer jag nu att skära upp i bitar. Den har hunnit bli lite mjuk och varm så jag kommer låta den stå i kylskåpet medan jag smälter den vita chokladen. Hallonkolan den är också superenkel att göra. Man bara doppar den i vit choklad, låter överflödig choklad rinna av och precis innan chokladen stelnar helt och hållet så dekorerar man med hallonpulver. Nu har min saffranstryffelsmet svalnat och jag ska bara rulla dem i kokos och sen är de redo att serveras. Förvarar du dem i kylskåpet då håller de mycket längre. Sen ska jag gå över och fortsätta med mina chokladbollsklubbor. De ska fästas på polkagrisstängerna och sen doppas i choklad. Mina tre julgodis är färdiga. Jag har gjort en jättegod saffranstryffel med kokos, härligt segmjuk hallonkola som jag har doppat i vit choklad och som pricken över i världens godaste polkaklubbor med kokosboll och extra choklad. Receptet det hittar ni på köket.se. Ha en fantastisk helg. Hejdå!